Hej och välkommen till Börslunch på efn.se. Ja, vi tänkte sammanfatta börsveckan här. Och vi har också med oss John Ventimiglia, mäklare i New York. Precis, men först ska vi ta en titt på de amerikanska jobbsiffrorna som precis presenterades. Siffran kom ut med en ökning på 151 000. Det var lägre än väntade 190 000 samtidigt som timlönerna steg lite mer än väntat och arbetslösheten var lite lägre. Välkommen John Häggström. Tack. Hur ska vi tolka de här siffrorna? Bra tror jag för Fed därför att fallande arbetslöshet och att det framförallt tog ett rejält skott upp på lönerna. Det stödjer deras bild av amerikansk ekonomi att man kan höja räntor och att inflationen är på väg upp. Men lite svagare sysselsättning indikerar också att företagen kanske är mer försiktiga. Vi såg det speciellt för industrin där sysselsättningen faller. Jag ställer en fråga till, bara rätt ut. Något speciellt man ska lyfta fram i rapporten då? Som sagt, timlönerna har ju varit Feds mantra under lång tid. Är det det som du tycker man ska ta med sig från den här rapporten? Ja, jag tycker det. För att det har funnits annan statistik som pekar på höga löneökningar. Men inte just den här statistiken. Och nu faller den här statistiken in i bilden kan man säga. Också med revideringar. Väldigt bra för konsumtionskonjunkturen förstås, hushållens del. Men inte så bra för företagen. Därför att de har inte så bra förmåga att höja priser nu. Det har lite grann att göra med den starka dollarn. Så att, tyvärr så tror jag att det här kommer att äta sig in då i företagens vinstmarginaler. Så att konsumtionsrelaterade företag kan gå bra på stark konsumtionskonjunktur. Men för övrigt så är det inte så bra just nu med höga löneökningar för amerikanska företag. För det är en liten svårtolkad situation. Visst, även om siffran var lägre än väntat så är det ändå en hygglig jobbtillväxt fortfarande i USA. Samtidigt tittar man på detaljhandeln. Det kom ganska svag statistik nyligen. Vi såg bland annat Ralph Lauren backade 22% igår. Hur ska man tolka allt det om man liksom väger det samman? Ja. Jag tror att konsumtionsbilden kan nog vara ganska stark med de här siffrorna. Då, att löneökningstakten kommer upp och att det faktiskt skapas väldigt mycket jobb fortfarande. Men det är inte alla företag som gynnas och jag tror att en del detaljhandelsföretag kanske också påverkas av en kraftigt växande internethandel. Sammantaget, tror du här statistiken har fått senaste månaden förändrar Feds syn på räntehöjningar framöver? Jag tror att det blir lättare för Fed att argumentera för att inflationen trots allt är på väg upp. Och att det har varit huvudinriktning för deras del. Sen är ju fortfarande den globala finansiella oron någonting som de kanske måste ta hänsyn till fram i mars. Men det är långt kvar till dess. Och om det sker en stabilisering här på resans gång så tror jag ändå att de kan hålla fast vid att det rimligaste framöver är att höja räntor. Men ett litet varningstecken alltså på att framförallt industrisysselsättningen är på väg ner. För tittar man på konsensus, det är allt fler ekonomer och bedömare som inte längre räknar med flera räntehöjningar i år. Nej. Det känns lite grann som att förtroendet för Fed är lite naggat i kanten om man ska tro på det. Väldigt mycket kan man säga som Fed räknar med 4 räntehöjningar. Och det har ju varit mycket till följd av fallande börs då, naturligtvis. Och en generell oro för världskonjunkturen. Men också att det finns en del tecken på att framförallt industrin i USA sviktar och att det skulle kunna följas då av tjänstesektorn också. Men överlag, du tror ändå att det kan komma fler räntehöjningar under 2016? Om det inte den finansiella oron tilltar så tror jag faktiskt det är det mest sannolika scenariot då att Fed får så småningom rätt på inflationen och då ska de dra upp räntorna. Tack, Janne. Tack. Och börsen den här veckan landar på en nedgång på ungefär 1,5%. Och det är som vanligt numera har det varit slagigt. Som mest var börsen ner 4%. Och vi har som bekant haft massor av rapporter den här veckan. Man kan nämna bland annat SKF och MTG som har sett sina kurser stiga medan Fingerprint och Studsvik återfinns bland rapportförlorarna. Och precis som bolagen så har gästerna i Börslunch pendlat mellan hopp och förtvivlan hela veckan. Och nu ska vi ha med oss en person som kanske också gör det. Det är John Ventimiglia, han är mäklare på Handelsbanken i New York. John, welcome. I'd like to ask you now that the reporting season is halfway through. Are you satisfied with the reporting season so far? Yeah, I think so far it's been a sentiment of satisfaction. What you saw going into the reporting season is a sell-off in the market, people starting to expect the worst in the numbers, and that's not really what you've seen. In fact, you've seen profits beating expectations for quite a few companies, and guidance for 2016 coming in right in line with consensus on numbers that had been slashed over the past year or so. So here in Sweden, we've seen quite strong stock market performances, both negative and positive. I think you've seen that in the US as well. Are you surprised, and what does that tell you about market sentiment? It hasn't come as a surprise to me at all.
it tells me that people are still looking to reduce risk exposure. Basically, what we've seen is companies that have been big winners over the past year and have become consensus long start to sell off on the back of pretty decent earnings reports, people locking in profit clearly. And at the same time, companies that are exposed to bad end markets that are very heavily shorted into these numbers are actually trading up on the back of reports that aren't too pretty based on heavy short covering. Okay, so it's a bit about the same as here in Sweden. Stocks have moved for some surprisingly very much in tandem with the oil price. How do you see that playing out forward? Yeah, especially in the oil space, the oil price is clearly the main thing right now. And I think you're going to continue to see stocks move in tandem with the oil price until you see a real stabilization or at least a bounce that people consider sustainable going forward. And then at that point, you'll see people be able to start really getting back to stock picking, and you'll see names start to move away from the oil price. Until then, I think things will continue to move in tandem as it's a thematic type of play. Okay, and we've had thematic plays so far as well. We've seen people trading on China, on global growth, then on the Fed, and now we're in reporting season. What will be the next theme, do you think, after this? I actually think it's going to remain pretty much the same. I think once reporting season ends, we'll go back to the same thing. You've seen some spotty economic data coming from the U.S. People started to position themselves for Fed hikes coming more and more in the next year. Now people starting to move away from that on the back of the spotty data. So I think that will go back into focus. At the same time, China is still a huge concern for the global economy in general. A lot of the companies have big exposure there. So that remains just as important. So I think you'll see the focus go back to those two things after the reporting season. Okay, very interesting to hear, John. Thank you for being with us. Thanks so much, Charlotte. Så fortsatt fokus på makro och Kina framöver med andra ord. I börslunch den här veckan har vi haft inte mindre än 13 gäster från marknaden med oss. Vi har dessutom haft 3 livslevande börs-VD:ar. Och nästa vecka så kan vi lova att vi kommer köra med ännu tuffare tag. Det ska vi absolut göra. Vi kommer bland annat ha ICAs och Nedermans VD:ar med oss. Men på måndag så börjar vi igen och då börjar vi 8:15 med Niklas Wellfelt och i börslunch kommer vi ha Anders Rulle Rudolfsson bland annat. Se oss gärna då. Trevlig helg.